Jag tänkte vi skulle ta och titta på det här med operator, eller förlåt, med funktionsöverlagringar. Så vi tar väl och gör oss ett projekt som testar just det där vi skapar oss filen 9.5 Overload. Kopiera namnet. Och skapar det där projektet och skapar en fil i projektet. Using system och klass Och så där är vi igång. Jag tänkte mig att vi vill göra en funktion som heter printinfo. Och den här printinfo-funktionen det är den vi ska skriva här. Vi tar väl och kopierar det där namnet för nu vill jag göra mig en Static Void printinfo På det där sättet. Den här funktionen ska inte göra någonting speciellt mycket mer vettigt än att skriva ut jag skriver inte ut något speciellt. Sådär. Och så tar vi och sparar och kör den här funktionen och ungefär som vi hade tänkt oss. Så vi får ut skriften jag skriver inte ut något speciellt. Sådär, låt oss nu säga att vi vill ha en funktion. Låt oss kalla den för printinfo. Och Den här printinfon ska skriva ut en siffra. Vi tar och gör den här funktionen. Vi tar och kopierar den här. Det blir lite kvickare. Den här får alltså ett tal och säger jag skriver ut talet. Sådär. Jag skriver ut talet och någonting. Tror ni att det här funkar? Oh, men, vi kör och kör den där. Jag skriver inte ut något speciellt och jag skriver ut talet 5. kommer ut här. Anledningen är detta att när vi gör ett funktionsanrop så matchar vi ju namnet på funktionen mot vad som ska köras, alltså var i exekveringen det här funktionsanropet hoppar så att säga. I det här fallet så hoppar ju den dit och exekverar det som finns inom kodblocket där. Men hela det här går ut på att på samma sätt som att vi matchar namnet mot namnet så matchar vi även in parametrarna mot inparametrarna här. Så den här funktionen tar inga inparametrar. Det vill säga att vi matchar oss den där funktionen. Medan i det här fallet så matchar vi en inparameter där mot en inparameter där och gör det där istället. Om ja, vi tar och skojar till det lite grann och har ett anrop till funktionen så här. Vi har en inparameter där och så har vi en annan funktion med inparametern här. Tar och testar det där. Gör funktionen som tar emot eh, String namn. Jag skriver ut namnet. Och sådär. Det här, <klorar> det här kommer faktiskt inte att funka eftersom jag har glömt ett semikolon. Jag ändrar det där och kör igen. Det här funkar också. Jag skriver, ut in, jag skriver inte ut något speciellt. Jag skriver ut talet 5 och jag skriver ut namnet Kalle. Vi matchar att det här är en integer. Och hoppar alltså till den här funktionen. Det här är en string. Så jag matchar alltså och skriver ut den där funktionen. Vi tar och gör en till och till den här funktionen så tar vi och ger ett tal. Och en sträng. Tar och kopierar den här funktionen för att visa på det där. Den här funktionen får alltså in en integer. Och en strängnamn. Jag skriver ut talet Någon. Samt namnet något annat. Och parametrarna som vi vill skriva ut är ju tal och namn. Vi kör det där. Och ser att vi skriver ut talet 64 och namnet Nisse. Vi skulle faktiskt kunna göra som så här också att vi tar och vänder på de där två. Att vi matar in något och ett tal. Och på samma sätt så skulle vi kunna göra en funktion som tar emot de där parametrarna. Kopiera den här funktionen. Pasta in den där och eh, det är en int-tal som vi tar in där och ska sudda bort den där första. Jag skriver å andra sidan ut Nu ska vi se, när jag skriver ut namnet. Sådär. Och talet. Sådär. Och ordningen på dessa får vi fixa till så vi får namn och tal på rätt sätt. Vi kör det där. Och vi ser att jag skriver ut talet 64 och namnet Nisse och den sista skriver ut namnet Olle och talet 65. Vi har en funktion. Eller rättare sagt vi har flera funktioner. Alla funktionerna heter samma sak. De heter printinfo. Men vi ger dem olika inparametrar. De här olika inparametrarna använder vi för att matcha vart vi ska hoppa någonstans. Här är det sträng integer. Vilket gör att vi matchar det här mot namnet string och integer. I det här fallet så är det 64 och Nisse vilket gör att vi matchar funktionsnamnet, datatypen och datatypen på det där sättet. Så på samma sätt som vi kan använda oss <coughs> På samma sätt som vi kan använda oss av olika namn för att hoppa till ett visst ställe i programmet så kan vi även använda oss av olika inparametrar för att hoppa oss. Det här är absolut inget nytt om vi tar och gör ett litet exempel här om vi tar och bara tittar på Eh, konsol Jag skriva den i en funktion så den inte blir jättesur. Om vi exempelvis skriver konsol.writeline tänkte jag mig. Eh, den här funktionen är en överlagrad funktion. Som vi ser här så finns det 90 stycken olika implementationer av console.writeline och eh, de här 19 olika. <hör> vi ser den här, den skriver inte ut något om vi använder pil upp och pil ner så ser vi att vi har en implementation som tar emot en u -long. Vi har en som tar emot en u-int, en som tar emot en sträng, en float, en objekt, en lång, bool, kar och så vidare. Vi kan då snurra neråt i listan här och se att här är en som tar emot en sträng och fyra objekt och här är en som tar emot en sträng och en lista med parametrar. Så det här med att överlagra funktioner är inget konstigt alls. Det är någonting som vi använder hela tiden. Eh, ni vet när vi skriver konsol så kan vi skriva precis vad vi önskar i den där. Vi kan skriva ut tal eller texter eller vad som helst. Så hela poängen med att överlagra funktioner är att vi kan ha funktioner som heter någonting och kan då ta emot en stor olik mängd av indata helt enkelt. Och Det är precis det som vi använder oss av när det gäller överlagring av funktioner. Så på det sättet funkar funktionsöverlagringar.